Det står størst. Jeg tror det står størst. Oi, du. There's the year. Hvor er det? Magna blir det? Yeah, man. Han styrer, man. Det er, man. Some of the games. All the games. Fuck, give me tips to read. Come on, man. Larmare! God! Allt larmare. Yo, Björn, ja? Kom med det vi. Hallå! Kom med det vi. Vi är. Nej, det ska inte Joe göra. Alltså Joe spelar nu till vi, men... Satt du bäst nu, Magna? Ikke vet. Ja. Det går nästan inte så. Jo, vad känner vi inte till två saker? Det tror jag nog. Fan, han lite ändå. Nej! Fin hope. No! Jinjo. Jinjo ränner rätt i rätt. Det är Jinjo. Hur är alltid Jinjo pass? Skulle allt vara med Jinjo? Kom allt med Jinjo. Det är inte en av explosives. Han vill också dricka ett där. Så lite. Jinjo. Så lite. Så starkt. Game length. Ja, säkert. Nej, så starkt. God, det är inte spelet. Nej! Just you stupid! You stupid! Vi Magna player. God. Stupid! Slash. Fucking slash. Är det allt med Knappar den. Så kom igen. Jag försökte sova ni. Sväver men God. Det är annars kanske mig. Gaffer. Jag glömmer. Syna Maria. Jag ska do it. Jag är fucking fyra player. Vad ska ta er, inte? Vad fan ska man shot Oh man? my god, jag lägger det där. Shot Maria. Jag har sett. Svarar på Han Anchor Explosives. Anchor Explosives. Magna. Ja, jag måste ju ammo till det. Jag tror kontrollen något brotten. Jag tror inte Godzilla. Vi heter spelet bättre än emulator. Spelet. Så nästa läge. Fucking så kontrollen saker. Ted. Jag går där. Magna. Jag vet inte vad ska skjuta efter. Det känns god där. Overwhelmed! Yes! Jag kan inte styra oss till det nu. Double kill! Thomas not first. Yes. Jag ska lägga ägg. Jag får ta hand. För fan bröst med. Är han ojen att jag Magna? Nej. Magna sen bara skjuter han åt den. Jag glad rätt va. Fucking camera. Jag måste rakt av en grund. Fuck yeah. Jag kommer ta att han från. Åh, rakt av en grund. Fuck! Spel är sockar. För jag är ju min. Nej, men alltså där är det. Ja. Sanger. You mad. Me there! Yes! Jag måste vinna och han sätter sig av. Men han Nej! Ja, här är man. Shit, det är en kropp här. Hey, jag tror stämmer. What the fuck? Det drack mig så han nu. Helvete. No! Hur kan du showa? Skjuta menyer för er. Oh my goodness. Kan vara där ute runt värter. Ja. Det smäller sockar! Jag ska börja välja... Fuck! Hey! Fuck you, för det var alltid nice nu. Tog ju. Du ska inte med. Fuck! Jag svär bara lite mer. God! Fuck that young där! Spanish! Thomas har tagit sig varje. Fuck you Thomas! Jag hade det. Jag tror mig så han. God, det spelar är så skit. Jag tror mig så ofta. Jag kan nå. Ja. Kampen är, man tar bara en. Fucking controller nice där. Oh shit! Nej, free do. Som personligt det där. Det där känns personligt. Grenades vill ha dig. Come back here! No!
Camper, motherfucker. Ich bin Ginakran. Magna för giant. Jag driver med Salman så ofta nu. Rest med Thomas och rest till Sean. Jag driver med Salman, jag vet inte så ofta. Jag vinner. Och Gröden Folklore! Jag ser inte hur stressad det är. Samma sak som skjuter då. Rest med Sean till sin vänta där. Jag tar till det vi. What shit? Fuck it. What the fuck? No! Jag finns 2 steg åt den där. Här är shit det. Oj. Det är så inte bara en där nere. Vi hade en bara 4 steg, tror du? Ja, jag var Shit! Jag var så ofta vid den typen bakom Salman. Jag tog spel. Jag fick göra next day bara back up mindre och förstås. Bara mocka med nyer, det är så bullshit. Så jag sa så jag finns next time, man. Kan styra med. Jag så Fast det... Fucker! Jag hade kontrollen här så skriker. Så gott du kläver för dig själv, det är kontrollen här. Sen stod det så fucknat. Det sa du Okej, med. de har pröst styrvis när kontrollen är kan. Jag flyr! Okej, pröst styrvis också. Headshot. De måste lagt med in det Inte bio här. som var... Nej! Sars då? Kan man det Jag vet inte. Sockar? Jag stripp nakanden! Ja, jag driver med så om det här. Fucking bitch. Alla var mina. Jag har min skott. No! What? Jag kom på här. Yes! Jag stark gång att funnit mina. Yes! Even that! Spellish. Då får du gå sikta, man. Mord på Freeza från början. Han där. Här som en högre finger. Jag köpte på. Ja, han tar för att sikta. Fucking nära mig. Munchen. Det är undershit. Går bra stackars Sean? Får panik. Det tål inte den här runt. Du träffar mig så. God fucking shit! Varsågod. Rakt igen! Nej, fan! Du måste börja fucka inte med! Är han väck? Shit! Yes! Det är en kläm. Det verkar orsaka gratan nu. Typ Vad fuck är det? Jag har 6 kills och skit av mig. vi sa det. Du träffar så, man. Nej. Så för Clover. Flyger framför mig. Jag har ett steg! Släng om mina. Lämmer! Jag tror du kan använda. Det är tjejstin. Fuck draftne! Titta ett steg och då måste du chase. Magna har stin. Jag vet. Jag är 4. Flyger! Jag kom ner. Varför kan han? Oh man. Släppa den. Nice! Slapping hands. What? Det är då så jävla styra och Okej. sånt. Det är ordentligt svagt. Kunskriver. Det var jag som träffade. Jag hade ställt. Helvete, flyger på Magna bara ett. Det är ett annat flyga. Nej, Jason, så kan Men det är ett fucking steg. Ska jag få kills? Jag bara... Yeah! Där fuckar Jag bara fick det. Jag har såna... Det är min size. Jag är så bättre än han. Ja, men det säger allt. Och helt i kärleken. Och så var det Haha, ganska inte. Vad snackar han om? Shit, vad är det där? Det är det! No! Där är den! Och helt i spel. Och kärleken. Vilken gång explosiv. Det är helt i kärleken. Yes. Taft, Magna. Jag har inte vet att du strassar om. Kärlek. Kärleken är det största Jag har vunnit så långt och ofta. Goldeneye. Nej. Helvete.